Ja, det är fredag, det är headlines, det är dags för playoff. Sverige mot Italien i den första matchen och det är ett fullsatt Friends som väntar för Janne Andersson och det här landslaget. Och vi hoppas att de blir lika glada som på den här bilden och hela headlines idag ägnar vi faktiskt åt den här matchen och lite grann vad Europa, omvärlden skriver om det och framförallt då kanske de italienska tidningarna. Fredrik Pavlidis, välkommen. Vi börjar med den här. Pippi versus Pinocchio. Skulle det vara så här enkelt? Ja, då skulle vi vinna, va? Ja, men det känns väl så nästan. Det känns ju starkare där. Även om det är Buffon och De Rossi som står där i karabinieri-uniformer i bakgrunden och vakar över matchen där mellan Pippi och Pinocchio och sådär. Men ja, det finns olika sätt att skildra det. Och Gazzetta dello Sport är verkligen en Sverige-orgie nästan, för det är väldigt mycket om just motståndaren i tidningen. Förstås skriver man ju jättemycket om Italien också, men de tar väldigt mycket udda grepp. Förutom den här karikatyren så har man det här till exempel då, som är, det står ju då om ett vitt playoff, det vill säga, och det handlar ju alltså om när Gustavo Töni och Ingemar Stenmark 1975 möttes i VM i parallellslalom, och Töni vann. Det var ju den poängen här liksom. Det Ja. är verkligen liksom backspegeln här. De greppar alla de här små halmstråna. Jag menar, ser man till hela karriärerna så var ju Ingemar Stenmark överlägsen Gustavo Töni och samma sak gäller väl Panatta Borg. Men Panatta slog ju faktiskt Borg i Franska Öppna. Är den enda Precis. som har slagit honom där, va? Ja, exakt. Du fångade upp det. Ja. Det är Ja. precis därför de tar upp det. Och sen tar de upp att sån grej som att var det Varenne med Gianpaolo Monucci vann Elitloppet. Och att de minsann vann K2 där i någon duell också med Sverige i Sydney-OS. Det känns ju lite sådär liksom, att man inte ska behöva, Italien börja fiska liksom så desperat efter grejer. Men det är ganska roande. Och någonstans finns det ju också något liksom, ganska härligt med det italienska sättet. Man månar ju väldigt mycket om historia. Så att det är ju viktiga bitar. Det här är ju stora namn som man tycker är viktiga. Och det märks också när man går in på och skildrar Sverige, som man har ett helt uppslag här också utöver det här. Och nu har jag inte ens gått in, det finns massvis med annat om svenska landslaget, men här är ju liksom ett uppslag med att hela Sverige finns hos oss. Och där har man längst till vänster, det är svårt att se, här finns Nisse Lidholm då som är fotbollssymbolen. Och apropå det här att man värnar om sin historia med just svenska, det finns ju så starka svenska profiler genom åren i italiensk fotboll, men även andra som vi ser här. Ska vi se om det finns Anita Ekberg, ser man där, och sen så är det ju Abba, Ikea, Volvo. Ja, de har ju grävt långt tillbaka i tiden när det gäller gamla idrottsliga dueller länderna emellan. Och här har de grävt ganska brett också. Som du säger så är Ikea, Abba, en gammal Volvo 240 där va. Och sen tror jag faktiskt att det är The Swedish Bikini Team. Det är något som vi i Sverige egentligen aldrig har hört talas om, men som är jättestort, framförallt i USA tror jag. Jag tror inte ens det är svenska tjejer med där, men de har väl en liten fäbless för blonda, lättklädda damer i Italien. Och sen millennietrilogin är populär också, verkar det som. Precis, och sen så till och med sådana här grejer, de tar upp tändstickor, att Sverige låg bakom dem, och sen skriver de, alltså på italienska står det så här, det är så roligt när de skriver i pepparkakor, sono dei biscotti alla zenzero e cannella, alltså pepparkakor är kakor med ingefära och kanel, alltså de verkligen slänger ner allt möjligt i den här kvarnen med Sverige-grejen. Det är liksom allt som ska ut. Spotify, Ingmar Bergman, allt möjligt är med där också i artikeln. Ja, italienarna får en bred bild av Sverige, men de går ju på djupet också. Det är ju inte bara de här lite allmänna grejerna runt omkring, utan det finns ju lite mer djupblodade analyser också. Absolut. Och för att stanna kvar i Gazettan så har de ju den här då.
där man gör en analys av Sveriges problem. De har svårt för inlägg, både höga och låga. Och sen så man då, använder man det man ser längst ner i bilder med mål från en vänskapsmatch mot Portugal och från VM-kvalmatchen mot Bulgarien. De tar upp att Sverige är, de är taktiska, de är fysiska, tuffa. Visst, men skrapar man på ytan så ser man andra problem. Och då är det just det här med inläggen och att ytterbackarna är dåliga på att stänga inläggen och att mittbackarna då också får lite en släng av sleven. Granqvist, men de är ju inte så snabb, och Lindelöf, han har ju sina problem i United och sånt här. Så att, det är något att hålla ögonen på, ja, om de får rätt i, med Sverige inläggen. Tar de upp just den Bulgarien-matchen, så hade ju Sverige jätteproblem där när de slog den på bortre mot oftast Ludvig Augustinsson, och folk kom stormande in från från kanten, så att, men det har väl nog Sverige koll på också. De vet vad de har gjort bra och inte gjort bra. Här har vi Corriere dello Sport också. Vad menar de med att giganterna? Ja, precis. De tar istället upp då att det är jättarnas offensiv, att svenskarna då, att det är ett begränsat, jag ska säga att vi har inte den kvaliteten som Italien, men ett begränsat Sverige som kommer att satsa allt på styrka och vilja. Och så skriver man väldigt tidigt här då, för att det här handlar väldigt mycket om att svenskarna är väldigt långa, snittlängd på 185 centimeter tar man upp där i ingressen, och nämner sånt här lite längre ner då om den gigantiska Olsen i målet på 198 centimeter och Toivonen 191. Så att det är en av de här, man försöker väldigt mycket de här bilden av skandinaverna, liksom stora och starka och taktiska. Och sen lägger man till Corriere dello Sport har helt hakat upp sig på det här med kylan och också att det är kallt och mörkt, skriver man mycket om då här. Så att, ja. De klarar sig ju bättre i år då, när det ändå är plusgrader och ingen snö. Den här dagen för precis ett år sedan, det var ju då det hade dumpat över en halv meter här i Stockholm. Just så det slipper de i alla fall. Så att, det borde väl vara ganska goda förutsättningar på Friends den här ikvällen för fotboll. Och sen runt om i Europa så skrivs det också om den här matchen. VM-kval-playoffen har ju satt igång. Kroatien slog ju Grekland. Schweiz besegrade Nordirland. Och kväll är det då dags för bland annat Sverige, Italien. Och här är från franska L'Équipe. Ja, det är ganska kul att titta. Gör ett litet svep bland andra tidningar ute i Europa och se vad man skriver om det. Då har vi bland annat L'Équipe här har då det här mer allmänna perspektivet att Italien vågar inte ens tänka tanken på att man skulle åka ut, och att man har experimenterat i två månader, nu måste liksom sitta det här för att man ska ta sig vidare. I andra länder ser vi ju andra perspektiv där också. Ofta är det, finns det ju en, ska säga en lokal prägel. Om vi tar den här Madrid-tidningen Diario As, som Isco har fokus på. Isco inte med. Nej, precis. Det ska vi nog vara glada för också. De har ändå med matchen på första sidan, men ur ett helt udda perspektiv längst ner där, nedanför Iskos fossingar där, så kan man se den här. Och det är då alltså, det står då, Chiellini, Guardiolanismen har förstört en generation backar. Och det var ju att Chiellini tog upp det här att italienska backar har blivit liksom, har blivit för puttenuttigt emellanåt, har sa han häromdagen och nämnde då just att man tagit efter då Guardiola. Och det här använder man ju som ett slagträ då mot åt Barcelona-hållet till, Katalonien-hållet till förstås. Så det är liksom ingången till matchen i en Madrid-tidning. Och i Tyskland? Ja, det här är också lite kul i Ruhr-tidningen då. Nu befinner vi oss nära Dortmund då med Der Westen som tar lite med, jag tror jag skrev någonting om det i bloggen, att vara lite ömsom förvåning, ömsom bitterhet. Så tittar man mot liksom Stockholm och matchen där, för man skriver, ironiskt nog så är det Dortmund-floppen Immobile som ska rädda Italien. Han var ju inte alls lyckad där, han gjorde 3 mål under ett år där, och trots, de har ju liksom investerat jättemycket i honom och han lämnade ju sen. Så att det är ju, de är ju lite mer förvånad och konfunderad att ha och Danmark väljer att lyfta Ken Sema som troligtvis inte är aktuell för en startplats. I så fall skulle de behöva konkurrera ut Emil Forsberg på vänsterkanten. Jåken från Allsvenskan, det är intressant grepp att ha som huvud
artikel inför Sverige-Italien. Kan man ha, vem vet, kanske blir det också. Ja, det vet man aldrig. Han är ju den enda allsvenska spelaren i Jan Anderssons trupp. Ikväll är det då alltså dags för match 20:45, första playoffet mot Italien på Friends. Spännande blir det, Sverige har inte besegrat Italien i en riktig tävlingsmatch på drygt 30 år. Det blir tufft, men det blir väldigt spännande. Fredrik, tack för idag. Trevlig helg och så på återseende nästa vecka igen.